förvirrad gamling har kört sin permobil på E4 i 6 km i timmen. Håll i hatten. Den ägande personen fick ju faktiskt 2 800 kronor av polisen eftersom fartkameran visade minus. Ja. Jag såg faktiskt lite suddiga bilder från den här fartkameran. Ja. Och då såg man att det hängde en salisträng i fartvinden där och dallra. Och det var så spännande. Jag gick in på Unibet för att satsa pengar på var den här strängen skulle landa någonstans. Ja, jag satte 300 spänn på skjortkragen. 300 spänn? Vann du något då? Nej, han sög in den igen. Det var ju så, faktiskt så att när han kom fram till ålderdomshemmet så satte han sig för att vänta in sin själ. Så som de gamla indianerna gjorde när de färdade så fort med flygplan och så vidare. Problemet var bara att hans själ var redan framme. Ja.